Hallå och hej på er idag. Här kommer jag att göra någonting som jag för det mesta bara brukar göra för mig själv. Det är nämligen att jag gör ett rum bara, inte ett helt hus. Och det ska vara en med ett loft uppe på. Och vi får se vad det blir där, jag vet inte. Men här nere i alla fall så har jag tänkt att jag ska göra ett kök i industriell stil. Och där satte jag trappan upp i alla fall och den stämde ju bra där. Jo, jag använder de här köksbänkarna från grundspelet. Ja, en del säger ju basspelet, men jag brukar säga grundspelet. För på engelska så heter det ju base game. Men på svenska blir det nog grundspelet. Ja, nu ska vi se här vad jag hittar på. Jag ville ha en köksö. Och först så gick det bra, men sen så ville jag ha den andra sidan lite annorlunda. Och då passade inte den här svarta kanten och jag ville inte ha den så där jättestor. Eller lång alltså, den ska inte gå så långt ut där, tänkte jag. Så för att jag ville också ha ett köksbord där till vänster härifrån sett nu då. Och sen bråkade jag lite om kylskåp här, så till slut såg jag den där orangea, för jag tycker den stämmer så bra med de här bänkskivorna i färgen på något vis. Jag tycker om den där kopparliknande färgen som den har. Lite grann så. Och så de här stolarna från Batou. De är så häftiga tycker jag. Metall. När man tittar lite nära på dem så ser man att det är liksom behandlat på något vis. Att de har gjort något mönster på de där sätena. Fast de är utav metall då, hela alltihopa. Ja, och sen här så fick jag till att det skulle vara en bokhylla också. Kan det ju passa i ett kök och så en klocka uppe på där. Det blir lite dittan och dattan i det här köket. Det blir ja, lite prylar överallt på bänkarna och sådär. Och jag tror faktiskt att ni ska få titta på det här i lugn och ro. Och så lägger jag in lite musik här ett litet tag. Så jag säger bara i förväg då att tack för att du fortsätter att titta. Summer's coming to an end again.
daylight's growing shorter. Baby, maybe we should go in. We could start a fire. It's just cold enough. It's the perfect time to fall in love. Cuddle me up in your biggest sweater. Bring on the winter, baby. I could stay wrapped up in you forever. Fall asleep to the breeze coming through the window. Do you like your coffee sweet? Tell me something else that I don't know. I just can't get enough. It's the perfect time to fall in love. Cozy walk in the park. I'll bring my guitar, play you a song and let you peek into my heart. Watch football at the corner bar, yell at the TV when they miss a yard. And I don't know what I'm talking about, but I'll try and act all tough. It's the perfect time to fall in love. I'll bring my grandma's apple pie to your mama's house. Too much turkey, we'll just both pass out on her couch. So wake us up to write down what we're thankful for. Hand us paper bags full of leftovers on our way out the door. It's the little things that all add up. It's the perfect time to fall. Där ja, och nu är jag tillbaka igen och vi håller på med loftet här uppe. Och jag valde den här sängen som kommer snöiga bergen och den är så jättefin. Men det finns ju inga skarpa färger på den och det vill jag inte ha här heller. Men den här mörkbruna sängen passar ju superbra till just det här temat med tegelvägg och alltihopa. Och så fick de en klocka där. Också på nattduksbordet. Men konstigt nog med de här nattduksborden. Det gick inte att sätta såna här små lampor på den. Det var bara vissa som gick att ställa där. Tyckte jag var lite konstigt. Men ja, det finns ju bot på allting. Man kan höja också. Det går ju. Och det funkade faktiskt bra på den där. Till skillnad mot kaffepannan som jag försökte med där nere. Och de här jalousierna, tre jalousierna är ju också, eller om de är, kanske är utav bambu tror jag förresten. Jag tog bort de där som var på den här långväggen, för jag tyckte det var så mörkt. Men i alla fall, det var ganska bra färdigt här med det hela. Och jag provade den här spegeln som är dubbelsidig från träningsprylar. Men jag tyckte den stod för stor plats där mitt i. Och sen faktiskt så la jag till en vit fåtölj här uppe. Mellan sängen och den där stora byrån där. Som också är från Snöiga bergen. Och så vill jag ha lite galleri, ja, eller tavlor på väggarna där. Trappuppgången tänkte jag säga, men vid trappan upp då. Och jag kommer att ändra färg på trappan också sen. Jag ville ha den svart. Svart. Jag tycker det passar bättre med det här. Eftersom fönsterbågarna är svarta och allting. Så att det här industriella intrycket som jag ville ha. Och jag kommer även att visa lite skärmbilder på slutet. Så ni får titta lite mer i lugn och ro på hur det verkligen ser ut här nere. Och även uppe i sovloftet. Sen märkte jag att det är ju ingen dörr här. Så precis där jag satte den där kaffehyllan så satte jag en dörr. Så att jag gör ingenting mer på utsidan på det här. Utan det ska bara vara som ett rum. Och då får man ju ladda ner både ja, köket och loftet för sig som rum. Så, nu blir det skärmbilder. Jättestort tack att du tittade. Så hörs vi sen.
Hej då.